Rockar fett. Det är ju helt rätt. Vi gör det vi ska ha, så ingen kan ta våran kanal MMX. För MSD rockar här och MSD rockar där. Han står för uptimen, han står för supplyen och har själv så coola host name. Men delvis därför att man vill bli light. För det är inte coolt med folk som irkar. Det är ju det vi får lön för. För Waden han rockar fett. Det är ju helt rätt. Vi gör det vi ska ha, så ingen kan ta vår kanal MMX. För Waden rockar ju där. Ska vi våra, är det inte fett med in i helvete, är live. Dreamhack rockar ju fett.